2. Kör! Då är vi igång. Galopp blev det för 7 Sweet Eddie. Jämn start annars inifrån 1 Payback Rivner, utvändigt 2 Loreen. Med som trea nummer 4 Living Like a Rose via tredje spår 5 Sunlight Over. Upp som trea blir det nu på innerspåret 3 Coverdale. Längre ner på innern också 8 Amazing Mona Lisa. Men där framme i tät Rivner som nu får 5 Sunlight Over utvändigt. På väg upp för passering 500 meter, kommer dit på 20, 19 och en halv kanske. Det står fel på tavlan. Fullt förståeligt. Leder gör fortfarande 1 Pay Me Back Rivner. Följs nu av 5 Sunlight Over. Trea på innerspåret, 3 Coverdale. Först utvändigt 2 Loreen. Bakom Coverdale 8 Amazing Mona Lisa, snett utvändigt där 4 Living Like a Rose. På gång från kön 10 Västerbo Kalua. Strax upp då för passering 1000 meter, kommer dit på 19. Jämn fart 1 Payback Rivner, loppets favorit. Anför 2 Loreen är utvändigt, 10 Västerbo Kalua kommer faktiskt ner i rygg på ledaren när 5 Sunlight Over har problem att gå med. Det löste sig för 3 Coverdale i alla fall som kom ut i andra spår. På gång via tredje nummer 9 Mr. Charming, med där bakom också 4 Living Like a Rose. Invändigt som fjärde fortfarande nummer 8 Amazing Mona Lisa. Vi är ute på sista långsidan, det är oförändrade positioner. 1 Payback Rivner leder, har i sin rygg 10 Västerbo Kalua. Snett utvändigt 2 Loreen, uppe som 4 nummer 3 Coverdale. Som 5 9 Mr. Charming. Annars ser det väl jobbigt ut längre ner. Ja, de tar inte speciellt, de är 4 som går undan istället. 1 Payback Rivner. 10 Västerbo Kalua hoppas väl på lucka, antar vi. 2 Loreen jobbar på i andra, strax kommer attacken från 3 Coverdale. Inne för upplopp, 1 Payback Rivner. Här kommer 10 Västerbo Kalua. 1 Payback Rivner kan inte freda sig efter en smörlöpning. 10 Västerbo Kalua. Kvällens första gäst i vinnarcirkeln, Rickard Jenskogler, Västerbo Kalues tränare. Hon kommer över banan. Såg du när jag körde till? Ja, det såg vi väl allihop. Gick det fort? Det är väldigt kul, för att hon är egentligen en högerdragare. Så här, men jag såg att det fanns lucka att komma ner i andra ut där. Och jag vinner inga lopp från sist utvändigt när det går så sakta. Men det var ju med tur att vi hann ner där, och sen fick vi till och med ryggledaren på bästa hästen. Så det var perfekt att gå i kurvan ändå idag. Det är så där ibland när man har flytt, eller hur? När man har flytt och löser sig det mesta. Fin häst. Jättefin häst, och vi valde att rycka skorna efter värmningen och får att slog sig på knäna, och det föll väl ut. Även om det var lite rullig sista 200 meterna så var det ändå säkert, och det var ingen större fara. Stort grattis. Tack. Och här har vi tjejen bakom. Malin Plantin Sjöblom, stort grattis. Tack så mycket. Ja, hur länge har du haft hästen? Jag har haft den sedan februari. I år? Ja. Vad har du jobbat med för någonting? Ja, jag jobbar ju hemma. Jag är en liten B-tränare, och det här är egentligen min första starthäst. Jag hade egentligen ville satsa på avel. Och fick chansen att köpa den här från Västerbo. Och Mikael Demmers, en helt fantastisk häst på alla sätt och vis. Hon går hemma hos mig i Bölen, och jag tränar på mina skogsvägar. Och går i backar, och ja, det jag kan. Och så fick du första segern ikväll här. Jajamensan, min första seger. Stort grattis. Tack så hemskt mycket.